När man kan äta. Ja, great. Okej, Oskar, jag vill inte en inche. En inche? Ja, det är inte ja. När man kan tre ting. Ägg och bröd och mjölk. Du, kan vi få så tjock nu, ja? Du har pengar till att komma ner. Rätt, vi har ja, bye. Skit. Your sex takes me to paradise. Yeah, your sex takes me to paradise and shows. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like I've been locked out of heaven. Oh, too long. Oh, too long. Det var det inte. Det är det att boila. Absolut. Pengar i här. Check out. Ja, jag vet det. Ja, tack för det. Jo, vi har det. Okej, det var det. Bye bye. Bye.